i telefonen en gång till. Jag vet ju var du finns, kan numret utan till. Men ska jag våga ringa dig och säga hur det känns när händerna på nummerskivan bränns? Och när jag hör din röst så nära mig, så jag har saknat dig så mycket som jag vill ha sagt av allt jag tänker på. Men det blir bara tomma ord.